Och så undrar man om Palmegruppen finns kvar, det vill säga den grupp av poliser på Rikskriminalen som är tillsatta särskilt sedan 20 år tillbaka drygt för att utreda mordet på Olof Palme. Mm. De finns ju kvar, det står ett par här bakom ryggen på mig. Ja, Lennart är med. Och anledningen till att de står där är att de numera huvudsakligen sysslar med annat. Ja. Finns det inga spår att följa upp längre? Nej, jag vill nog påstå att ärendet är ganska genomtröskat. Det är lika dött som den där papegojan i Monty Python. Mm. Ja, varför ger man inte upp? Ja, det är väl, alltså, det är väl någon form av polisiärt dekorum. Alltså, det är ju ändå en statsminister, va? Så mm. det är inte alldeles enkelt att lägga ner. Och nu har vi en borgerlig regering. Det skulle ju se ut om de la ner utredningen om mordet på en socialdemokratisk statsminister. Finns det något tips som ännu inte har kommit in? Finns det något spår som fortfarande ja, det ligger finns där ute? Mängder, och det är en del av problematiken. Det finns hur jävla mycket spår som helst. Va? Mm. Och totalt oöverskådligt. Och vad är det nu? 23 år gammalt ärende. Förr i tiden hade man en bra tumregel. Om man inte har lyckats hitta en gärningsman första månaden så är uppklaringen på ett spaningsmord under 10%. Den tumregeln gäller fortfarande. Nu har det gått 23 år. Det äldsta mord vi har klarat upp här i landet, det var 16 när uppklaringen skedde. Okej, tack så mycket Leif.